Okay. Nu är vi på en äkta ugandisk restaurang och äter lokal mat. Och jag provar lite olika sorter här. Och här äter man med händerna. We have eaten pumpkin, and we've had fish, gilt hands, we've had the vegetables, millet is finished, but millet is still on your plate. It's that one. That one.